Du vart inställd på Finspång. Ja. Fan, du kunde förutspå det. Inga problem. Nej, jävla roligt. Mm. Tror att det blir match på söndag? Mot IFK Motala? Inte för min del i alla fall. Jag jobbar. Du jobbar? Ja, det är som vanligt. Hur kan du lägga in jobb på en matchdag? Men det blir aldrig några matcher nu för din, så det är lika bra att jobba. Ja, så är det. Så är det faktiskt. Ja. Så ja. Vad tror du att matchen kommer bli då? Nej, jag tror på seger om det blir av. 5-2 eller? Nej. 6-7. 63. 2-1. 63. 1. 62. Ja. Ja, fan roligt. Ja. Vem tror min pricken i uriet då? Vem? Ja. Det är Jösen. Straffmål. Ja. Ja, han är grym. Han är tränad. Ja, tack. Har du någonting att säga om söndagens match? Kan du ta med Rogge, han verkar kunna sånt där. Ja. Du petar näsan väl? Nej, det ser ut på toppen. Fast det ser ut som att du petar näsan. Nej, men jag tror att det var på toppen. Ja, okej. Okay. Ja, vi får kolla på det priset. Vi får se på filmen sen. Disco. Svåret till tjejen. Så jävla härlig. Du, vad tror du om matchen på söndag? Jag hoppas det är match. Du hoppas? Ja, precis. Ja, vi kanske ska ställa upp en rinkeband eller? Ja. Har något resultat som du... Ja, det blir tufft. Vi vinner med 6-5. Ja, tack.